Mitt namn är Daniel Svark och jag glädjen sitter här med Martin Lidberg, världsmästare och EM-mästare i brottning. Det är nacksvingar och rallarsvingar. Ja, det kan man säga. Jag växte upp i Klippan och där hade vi brottarmatta. Brottargymnasium. Många kompisar var brottare och det var en enorm träningskapacitet. Och liksom en inneboende driv. De kom dit i Klippan och de körde pass. Ja, det krävs ju en enorm träning om man ska lyckas inom brottningen då. Och det svårigheten är kanske just det här med att man behöver vara så allsidig. Du ska vara uthållig, du ska vara stark, du ska vara akrobatisk och just kombinera de här kvaliteterna. Det är väl det som är lite svårigheten då, men samtidigt tjusningen. Och när man nu för tiden så är det inte lika mycket brottning. Jag har fem små busungar som brottas med. Och då kommer det naturligt som barn. Genom alla tider kanske, genom årtusenden så har människor brottats och liksom knabbats och försökt ta ner varandra och lyfta upp varandra. Vad är ditt första minne av brottning och när kom det in i ditt liv? Ja, det kom in i mitt liv. Jag var 7 år gammal, men vi har ju sådana här gamla band när jag är 4-5 år där jag håller på att brottas med alla. Så att för mig var det väldigt naturligt. Jag älskade att mäta krafter och få ta i och gärna genom den här fysiska kontakten och via brottning då. Och det är ju väldigt bra sätt att mäta krafter utan att man behöver slå varandra på käften. Så, så det blev för mig blev brottning. Och det var faktiskt min lärare som ringde hem till mina föräldrar och så sa: ni behöver sätta den här killen på en idrott. Han har mycket överskottsenergi och han har behov av det här och få ta i och så vidare. Så de var väldigt intelligent. Jag tror att många lärare skulle säga tvärtom. Att nej, han ska sitta, han ska vara lugn och så vidare. Men så när jag kom hem den här dagen och sa att jag ville börja med brottning då, och då, ja, jag blev lugnare, jag kunde koncentrera mig bättre, jag kunde ta in information bättre i skolan. Så att bästa för mig medicinen. Ja, verkligen. Det. Och om vi suddar ut ditt ansikte genom alla de här brottarmatcherna, kan man se liksom ditt personliga fingeravtryck i din brottning? Kan man se ditt DNA? Hade du en egen touch, en egen stil? Ja, men det hade jag. Jag var ju en så kallad publikbrottare brukar man säga. Det hände väldigt mycket och jag var väldigt explosiv och teknisk också. Så att det var ju rolig brottning att titta på. Men svårigheten för mig det var ju att eftersom när man har mycket snabba muskelfibrer så har man ofta problem med konditionen. Så just uthålligheten fick jag ingen gratis utan där var jag tvungen att jobba riktigt hårt hela tiden för att orka. Då. Och det blev ju också mina motståndares taktik och strategi att försöka trötta ut mig, hålla sig undan den första perioden och hoppas på att jag skulle bli trött. Det är som i tungviktsboxning. Ja. Och den här brottarmattan, det är liksom, man tänker tillbaka till antikens Grekland. Hur länge har brottningen funnits med oss och vad tror du hände med den? Den försvann ju temporärt en liten stund från OS-schemat och sen så kom den tillbaka igen nästan på nåder efter att transformeras lite. Hur kommer den att utvecklas och när föddes brottningen? Ja, brottningen är, säger man ju, är världens äldsta idrott. Och var man än åker i världen så du kan gå ner på en strand eller på en gräsäng så ser du barn som brottas. Så att det är otroligt naturligt. Vi har ju verkligen det här i vårt DNA. Sen så har ju brottningen haft sin resa genom åren och som du sa, vi var nära att bli utkastad från de olympiska spelen på grund av korruption, köpta matcher och så vidare. Och jag tycker man har kommit till rätta med den biten. Kanske inte helt fullt ut då, men nästintill då. Och vi har haft perioder man har försökt ändra reglerna och så vidare. Man har också haft en period när brottningen kanske inte var så rolig då, tack vare de regeländringar som var. Men idag så är brottningen väldigt rolig. Det händer mycket, den är explosiv och väldigt publikvänlig. Ja. Och grekisk-romersk stil, den låter nästan som kyrkan liksom, och så fristil. Du körde den grekiska, romerska. Ja, jag tävlade både i fristil och grekisk-romersk stil. Det som skiljer det är att i fristil så får du ta grepp från benen också. Det blir mer tilltrasslade situationer och man får fälla varandra och sådär. Medan i grekisk-romersk stil så är det mer kraft och styrka. Det är mycket man lyft och kast och sådär. Och där får man ta greppen från midjan uppåt. Men jag tränade och tävlade i båda stilarna. Men sen när jag kom upp i juniorålder, blev juniorvärldsmästare och så, då behövde jag välja en stil vad jag skulle satsa på. Och vi har mycket bättre traditioner i Sverige när det gäller den grekisk-romerska stilen då, och bättre tränare och ledare. Och jag hade ju som mål att bli bäst i världen och jag kände att jag hade bättre förutsättningar om jag satsade på grekisk-romersk stil. Och internationellt så är stilarna ungefär lika stora. Idag är du både mental coach och hälsocoach. Hur bygger man en brottarkropp? Den är lite speciell alltså.
Ja, som brottare så börjar man ju ofta i väldigt tidig ålder. Så det byggs ju från väldigt tidig ålder. Och vi har traditioner att träna ganska hårt i tidig ålder. Så det har också varit lite kontroversiellt sådär. Men brottning för att bli en bra brottare. Och jag säger inte att det är för sent. Det är aldrig för sent om man börjar i senare år heller. Då, när man är kanske tonåren eller som vuxen också. Alla har inte som mål att bli världsmästare. Utan som du säger, bygga en bra kropp och en bra fysik. Och det man behöver göra det är ju att vi använder varandra väldigt mycket. Vi lyfter varandra på olika sätt. Vi kör även styrketräning, men vi är ute och springer mycket. Vi simmar, backträning, akrobatik, stretching och så vidare. Så att ska man bygga en brottarklubb eller brottarkropp så ska man träna väldigt allsidigt. Och det verkar vara en väldig gemenskap, trots att man liksom brottas ju inte tillsammans. Man brottar mot varandra hela tiden. Men ändå är det nästan som bröder, som någon slags gang of four. Liksom. Det är en speciell snack, en speciell atmosfär i brottarkretsar. Ja, men det är roligt att du har reflekterat det. Det är en otroligt stark sammanhållning. Och jag tror att det beror mycket på, precis som mycket forskning tyder på också, att när det sker beröring så sker också en väldigt stark sammanhållning. Och inom brottningen så berör man ju tar varandra hela tiden. Vi är beroende av det. Och sen så är det en av de kanske tuffaste idrottarna, skulle jag vilja säga, att underkasta sig. Så att just den här otroligt hårda träningen man behöver underkasta sig för att bli bra. Och göra den tillsammans med andra och göra den resan. Den bygger en fantastisk sammanhållning och ett brödraskap då, och systerskap bland de kvinnliga brottarna. Och i Klippan hade vi också golfgymnasium, och de var ute på massa flådiga resor och liksom såg kontrakten framför sig och sådär. Som brottare så är den monetära belöningen inte lika stor. Det är liksom ingen 100 miljoners Tyson-match man kan se fram emot sådär. Vad är det som driver? Är det the love of the game? Eller vad är liksom det här drivet som får dig investera så mycket i sporten? Ja, det är också en jättebra fråga, Daniel. Jag tycker idag så, den världen vi lever i är ganska ytlig idag. Inte minst med sociala medier. Alla ska framstå som att de är så lyckliga och att de har det så bra och så vidare. Men inom brottningen så är det helt andra värderingar och saker man strävar efter. Det är, man kämpar stenhårt varje dag för att lyckas då. Men det är ju ingen direkt berömmelse eller stora pengar och så vidare. Så att det är hjärta, det är ett inre driv, det är själsligt. Och det är just den här resan, det är den som är själva grejen. Att få kämpa så hårt varje dag för att uppnå någonting. Och det är därför man också ser, just som vi var inne på, sammanhållningen blir så stark. Men också när man ser brottare som lyckas vinna tävlingar och så är det så otroligt mycket känslor. Ofta man gråter och tränarna gråter tillsammans. För man har offrat kanske väldigt, väldigt mycket på vägen och fått kämpa så otroligt hårt. Då. Och det är där tjusningen ligger, att få kämpa sig till någonting och inte få någonting gratis. Och hur hanterar man förluster? För i varje brottarmatch, i näringslivet, när du håller föredrag, det är inte att du är vinnare och de som lyssnar är förlorare. Men i brottning så är det ju en förlorare och en vinnare oftast. Hur hanterar man det? Liksom? Hur kan man växa igenom och transformera förluster till trappsteg uppåt? Ja. Nej, men det är ju en lärdom och det är en träningssak. Och jag tror inte det finns något så förnedrande som att förlora en brottningsmatch. En annan man som trycker ner en på ryggen och håller fast den. Man sprattlar och kommer inte loss. Så jag menar, det är väl höjden av förnedring nästan, skulle jag vilja säga. Så att det är ju en träningssak såklart, men när man tittar i backspegeln så är det ju ofta förlusterna och motgångarna, det är de som formar en mest i livet, och jag är tacksam att jag har haft mina motgångar också på vägen såklart. Men det gäller att ta sig förbi dem och såklart alltid stanna upp, utvärdera sina förluster och sina nederlag och vad kan jag göra bättre och ändå hitta positiva saker och så, och sen gå vidare. Jag brukar säga det, win or learn. Det finns inga förluster, utan man lär sig av det. Ja, det. Och du skadar och sådär, det kan ju bli liksom de riktiga förlusterna. Och när man är ute och springer, man sträcker sig. Men ni liksom kör runt varandra på brottamattan och ändå verkar inte vara så mycket skador. I kropparna liksom härdade som smidigt stål på något sätt, eller? Ja, man är ju så otroligt bra förberedd, och just som jag sa, den här allsidigheten som man har faktiskt sett, att om man jämför brottning med bland annat fotboll och hockey så är det mycket mindre skador trots de enorma krafterna som det är, och kast
och svara. Men skador händer ju såklart även i brottning. Men det är mindre skador än man jämför med många andra sporter, vilket inte många tror. Mm. Och många föräldrar som kanske är oroliga. Nej, men vill inte sätta sina barn för de tror att det är mycket skador och sådär. Men man är så otroligt bra förberedd och bra tränad så att man tål de här krafterna. Och hur tränar man utanför brottarmattan? Jag tränade i boxning med en kille i Klippan som hade din kropp. Och det var liksom min garden bara vek sig fast jag höll upp den liksom. Det var tufft. Ja. Det var en enorm styrka. Ja, ja. Och man tog mig runt midjan och tryckte till så här. Det kändes som revben skulle gå i flisor. Ja, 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 ja. Hur tränar ni utanför brottarmattan? Men vi tränar ju väldigt, vi lägger nästan lika mycket tid utanför brottarmattan som på brottarmattan då. Och framförallt så är det mycket styrketräning, det är backträning, det är distanslöpning, kanske upp mot en mil, inte mera, simning, mycket parstyrka där vi lyfter varandra och så vidare så vi får miljöombyte. Det är ju en träningsform vi också kan köra på brottarmattan, men där vi försöker lika bra kan stå på en äng och lyfta varandra på olika sätt då. Vi klättrar mycket, träningen är otroligt allsidig. Vi har nytta av all typ av träning skulle jag vilja säga. En brottarmatch då, gången går liksom. Hur är det? Är det som ett fältslag? Är det som en duell? Är det som en romersk liksom, envig? Mm. Är det som kolosseum? Vad är det? Vad representerar det? Ja, det är ju mycket. Alltså, det krävs ju en enorm mental styrka för att gå långt också. Du måste tro på dig själv och kunna få ut maximalt av din egen kapacitet. Så att, och inte minst, det kanske många inte tänker på, att det är väldigt mycket taktik och strategier. Och det gäller att hitta öppningar på sin motståndare och läsa av sin motståndare. Och en del tycker om att utvärdera och titta på videoklipp och så vidare. Och analysera matcher väldigt mycket. Då. Och ibland så, och sen även läsa av på matcher. Så att, visste man att exempelvis en motståndare hade hett temperament och blev lätt irriterad och tappade huvudet, då kunde man ge en skalle. Och då visste man, då blev han stenförbannad, tappade hela sin brottning. Och då kunde man lura han på något grätta. Så att, och så det är klart, mötte man en brottare som man visste var väldigt, väldigt, hade väldigt dålig kondition. Då var det såklart, då tryckte man på och försökte ha ett väldigt högt tempo i den matchen och så vidare. Så att olika tekniker, så att där mycket taktik. Ja. Och den här tränaren då, för det är ju liksom, man har inte en personlig tränare så, det är ju ett helt gäng, ett helt lag. Hur är det relativt om man är mer individualistiska sporter? Mm. Ja, med brottning, jag skulle vilja säga att det är nästan som en lagsport. Man är så otroligt beroende av sin tränare, ledare, sparringparter behöver man, olika typer av brottningsstilar och lära sig. Så att man är ett helt team, även om man är själv tillsammans med motståndaren när man väl är uppe och tävlar. Då. Mm. Så att, men tränaren är ju enormt viktig. Det är han som lägger hela planeringen och försöker individanpassa träningen utifrån svagheter och styrkor. Och sen inte minst också även när det gäller den taktiska biten såklart. Och när du är inne i en match och adrenalinet flödar, ibland är det lätt att du tappar den tekniska och strategin. Då. Så att, där gäller det att träna, lugna ner den och verkligen få den att fokusera och tänka rätt. Så man har huvudet med sig. Och hur mycket är liksom en tävling mot sig själv och mot motståndare? Vissa sporter där man sätter egna personliga rekord. Mm. Men här är det liksom någon som går på en med 100% energi. Boom! Mm. Direkt. Mm. Man kan inte ens jabba lite som i boxning. Nej, men du har ju, jag menar, många har ju hjärnspöken och du behöver övervinna dem. Och det gäller hela tiden att flytta fram gränserna och pressa sig mer och träna hårdare och träna smartare och så vidare. Så att i kombination med rätt dos av vila och återhämtning, för den är jätteviktig också. Du som åskådare då, hur ska man njuta av brottning? Hur ska man betrakta det liksom? Hur ska man, vad är finessen i det? Mm, mm. Jag tycker först och främst att man ska sätta sig in lite grann i kanske reglerna och egentligen så att man inte behöver, man behöver inte djupdyka så där, utan egentligen så det går ju ut på att man ska antingen få sin motståndare på rygg, det kallas för fall, då vinner man matchen. Eller om man har mer poäng, alltså man har gjort fler kast och fler tekniker när tiden är ute då, man brottas 2x3 minuter, så man vinner matchen då. Man kan också ha teknisk överlägsenhet då. Det har varit lite olika regler, men då om man har 8 eller 10 poäng mer än sin motståndare så bryter man matchen, då är det så pass överlägsen så det kallas för teknisk överlägsenhet då. Så att mycket mer så behöver man inte veta, men sen så ska man ju se den här enorma kraften och leva sig in i de här, just de här takt
taktiska och strategierna som de här brottarna har. Och hur otroligt vältränade brottarna är på alla fall de på, som är på världselitnivå. Och MMA så här, är det liksom något som suger upp och snor en massa talanger ur brottning? Eller ger det en ytterligare dimension, en karriärväg vid sidan av brottningen? Ja, både och skulle jag vilja säga. MMA, de tar ju en del från brottningen då och suger upp en del talanger då. Och det har ju visat sig att brottning är ju det som har varit allra effektivaste. Och idag tittar man på de som har världsmästarbälten i UFC så tror jag nästan 70-80% har brottningsbakgrund från början då. Så att, och inte minst på grund av att vi är så otroligt bra förberedda och bra tränade. Så vi har lätt att gå över till andra idrotter och göra andra saker. Men samtidigt har ju brottningen fått ett väldigt bra resumé och rykte tack vare MMA. Alla ser hur pass vältränade och hur bra det går för när de går från brottning till MMA. Och helt plötsligt ska de börja slå och sparka någonting de aldrig har gjort. Men sätter sig in och lär sig det väldigt snabbt också då. Brottning, tittar vi i USA så hörde jag att det var den tredje populäraste idrotten inom college då och växer så det knakar och väldigt många vill brottas som och har som målsättning att börja med brottning för att sen gå över till MMA redan i unga år. Det finns, Japan har vi ju sumobrottning, där kvalar inte riktigt du in med din kroppsfett och i USA har man WWF, där liksom showbrottning med Hulk Hogan och pojkarna. Vad finns det för olika så här liksom aspekter eller nyanser av brottning? Det kanske stammar ur det. Nej, det finns otroligt många olika stilar och som liknar brottning runt om i världen och länder som har sin egna inhemska brottning. Du har i Kazakstan bland annat, du har i Mongoliet har en egen typ av brottning. Sen har du har ju judo är ju ganska snarlikt då, fast man har dräkt på sig och sådär. Så att det finns många olika stilar. Och när du är inne på sumo så kan jag nämna för att du sa det kanske inte riktigt för mig. Men jag har faktiskt ett VM-silver. Oj! I sumo. Då blir inte japanerna glada. Nu blir du förvånad. Nej, de skulle göra det första amatör-VM i sumo. Och då för första gången så skulle jag göra med viktklasser. Ja. Så att jag slapp ju möta de här 200-300 kilos gubbarna. Men då bjöd man in judolandslag, sambo, brott. Massa olika kampsporter från hela världen. Och gjorde en VM-turnering i Tokyo och Japan. Där jag och sen var det Micke Ljungberg och Thomas Johansson, mina brottarkollegor som var inbjudna också. Och jag lyckades faktiskt ta ett VM-silver där. Fantastiskt. Jag förlorade mot mongolen i finalen. Lyfte upp han i luften och kastade dem. Men jag landade lite före honom då. Ja. På eget kast då. Och blev två i alla fall. Ja. Det är tre bästa råden till ungdomar. De som vill leva och liksom fortleva ett liv med och i brottningen. Hur ska man göra? Ja, men jag tycker att nummer ett så ska man hitta glädjen i sin satsning. Man ska ha roligt på vägen. Det är otroligt viktigt. Och har man roligt så brukar det ofta gå bra också. Sen måste man såklart vara beredd och kämpa. Och framförallt de dagar där det tar emot. För sådana dagar kommer. Och det är de som tar sig förbi de här jobbiga perioderna. De blir ofta väldigt, väldigt bra då. Skulle jag vilja säga. Och sen är det just om jag kommer in kanske just på träningsbiten så är det att träna väldigt allsidigt och se till att träna mycket akrobatik och mycket styrka och uthållighet och så vidare. I kombination med att man jobbar mentalt och tror på sig själv. För många glömmer bort det här med den mentala biten och den är otroligt viktig också. Att jobba med enkla mentala övningar. Det kan vara sådana övningar som visualisering bland annat där man blundar, ser sig själv så verkligt troligt som möjligt. Lyckas med den här drömmen man har, det här målet. Att lägga in det som en del i sin träning. Försöka involvera så många sinnen som möjligt och visualisera. Som förälder då? Hur ska man, sina barn, hur ska man stötta dem liksom, utan att stötta dem för mycket? Pusha dem och stötta dem? Ja. Det är inte lätt det där som förälder och jag har sett alla möjliga olika föräldrar som allt som har gett sina barn en örfil när de har klivit av brottarmattan för att de inte har presterat. Det är de som har gråtit med dem och kramat dem och så vidare. Så att, men jag tycker att det ska vara på barnets villkor och man ska låta barnen äga sin egen satsning och inte pusha dem för hårt
Eller bromsar dem för mycket, som många föräldrar gör också. Tycker, nej men det är läskig sport och det är mycket krafter och så vidare. Utan låt barnet själv få äga sin egen idrott och sin egen tid och sin egen satsning. Det tycker jag är extremt viktigt. När jag tittar tillbaka på mina egna föräldrar så var de hade precis den stilen. Och oavsett om vi presterade bra eller vi gjorde sämre prestationer så kände man att de tyckte om oss lika mycket för det. Det var alltid någon kramar och så vad duktig du var och du gjorde ditt bästa och du kämpade. Så att även att man är positiv och såklart stöttar och pushar sina barn. Mm. Sen finns det dagar där du tar emot att barnen kanske säger nej men jag vill inte träna idag, jag har ingen lust, jag vill sitta med min iPhone eller vad jag nu vill göra då, eller med mobil eller att man ändrar. Nej men nu går det faktiskt på det här och du har dina träningsdagar och tränaren står där och väntar på grund för din skull och dina träningskompisar. Så där tycker jag också ibland man ska pusha dem lite grann också. Och som barn kan man pusha igång sina föräldrar och börja träna eller som en partner om man liksom kommer igång i sport. Kan man få igång sin övriga familj? Ja men det tycker jag ofta smittar ju av sig. Man får hälsosamma vanor och värderingar men jag tycker skulle nästan vilja vända på det. Jag tycker att som förälder så ska du ju vara ett föredöme och för dina barn. Och inspirera dina barn. Och man har sett att ju tidigare barn börjar träna och kommer igång med rörelse och motion, desto större är risken att man tränar som vuxen också. Har man aldrig på med träning och så kanske man hinner bli 15, 16, 17 år, då är det mycket, mycket svårare att komma igång. Mm. Och det behöver inte vara samma. Se, man går ut och går tillsammans, man gör lite övningar och ibland kanske ut och joggar lite tillsammans. Och, mm. Så att inspirera tidigt, då fortsätter de även som vuxen. Mat och kost då? Mm. Hur ska man liksom, det man stoppar i sig som bygger den här kroppen, vad ska man tänka på där? Ja, kosthållningen är ju extremt viktigt och framförallt om man ska prestera. Det är som rätt bränsle för en bil och framförallt om man tränar mycket och ska prestera som en brottare eller idrottsman eller bara motionera. Så att jag skulle vilja säga att försöka äta så allsidigt som möjligt. Framförallt för mycket färgrik mat som innehåller mycket vitaminer, mineraler, olika typer av antioxidanter. Så mycket färgrik, mycket grönsaker och frukt. Då. Sen såklart att protein är extremt viktigt. Det är våra byggstenar för musklerna så att vi behöver även få i oss protein. Ja. Och det kan ju vara allt från via ägg, kyckling, olika typer av animalisk föda. Äter man inte kött då, är vegetarian eller så kan man ju såklart äta bönor eller sojaprotein av olika slag. Då. Så att... Och sen behöver vi såklart kolhydrater också. Det är något som väldigt många utesluter idag. Vi ska ju såklart undvika de snabba kolhydraterna. Men framförallt quinoa och ris och bulgur. Så att vi får det är energi. Och speciellt om man ska bli synblott där. Det är viktigt med riset. Precis, då ska man ju upp i vikt. Men framförallt om jag menar kolhydrater är det näringsämne som är mest lättillgängligt för kroppen. Och framförallt när vi håller på med sporter där det krävs mycket explosivitet. Och så sitter de mycket i bastun och bränner, inte fett då, utan liksom deffar ner sig i viktklasser. Det där är så där som att typ stämma gitarren och låter lite stämma viktklasserna i brottning. Ja, och man tävlar ju i viktklasser och det är väl... Det är väl kanske det jag skulle säga det mest negativa. Om man säger något negativt med brottningen så är det just det här med bantningen. Då. Jag tycker aldrig man ska hålla på att banta och gå ner en viktklass när man är ung eller ungdom. Utan det är bättre att gå upp och möta större och kanske lite starkare motståndare. För det har man nytta av sen när man blir äldre. Sen när man är vuxen då kan man droppa några kilo, det är ingen fara. Man tömmer sig på vätska, man äter lite mindre. De sista veckorna eller kanske någon månad för att gå ner lite och deffa till sig då. För då får man möta lite lättare motståndare då. De som är igen och möta kanske de som har några kilo mer muskler på kroppen då. Ja. Så det är därför man går ner i viktklass. Doping, är det någon del av problemet inom brottningen? Ja, det går inte att jämföra med om man jämför med cykel eller tyngdlyftning. Men vi har några fall internationellt varje år. Nu var det länge sedan vi hade något svenskt fall, vitt jag vet i alla fall. Då. Men det förekommer, absolut. Är det inte så mycket därför att det inte är så mycket pengar? Liksom, att det inte är lika stor omfattning är värt? Att det är nog en orsak skulle jag tro. Men sen är det ju i många länder så är det mycket pengar i brottning. Som i Turkiet och Iran och Ryssland.
de blir ekonomiskt oberoende om de vinner ett mästerskap. Och du har också det här med idrottspension i många länder. Har du tagit en medalj på ett mästerskap så har du ofta pension från 35 år. Det har du missat. Ja, det har jag missat. Så att, och det är väl inga jättepengar, men det är så att de klarar sig i alla fall. Och, så att doping förekommer, men det är inte så utbrett. Och samma sak, brottning är så allsidigt. Så att oavsett om du dopar dig, du kanske lägger på dig för mycket muskelmassa. Då får du gå upp en viktklass och så möter du tyngre och starkare killar. Mm. Och du kan inte dopa dig till teknik heller. Nej, den så är att, tuff. Ja, det får vara mental träning då. Kanske. Ja, det finns ingen doping mot teknik. Visualisera rätt teknik. Ja, precis. Du, sömn då? Om man lägger resurser. Jätteviktigt, såklart. Och det är... Man brukar säga att man ska ha mellan 7 och 10 timmar och även om man tränar 2 pass om dagen som många av oss brottare och många andra idrottare gör så behöver man en viloperiod däremellan, så kallad power nap då, som man har sett gör att vi blir orka mer, återhämta snabbare. Sen behöver man även lägga in längre återhämtningsperioder, jätteviktigt också. Så den här balansen mellan träning och vila, den är extremt viktig, för man får aldrig glömma bort att själva träningen, den är katabol, den är nedbrytande för vår kropp. Mm. Så är vi här och så tränar vi, då tränar vi ner oss. Och så vilar vi, får vi en anaboleffekt. Mm. Och så tränar vi, vilar och får en positiv utveckling. Mm. Men så att någon procent av alla elitidrottare ser man, de blir utbrända någon gång under sin karriär. Jag hade Sara Sjöström här, hon sa att nu inför OS i Tokyo så skulle hon vila sig i form sista etappen. Mm. Vilar du dig också i form? Det gör man ofta. Man tränar extremt hårt. Man tränar ner sig under period. Och sen ju närmare mästerskapen man kommer så börjar man lätta på träning. För då har du redan byggt din grund. Du har din grundkondition. Du har din grundstyrka och allting. Och då lättar man mer med träning. För då ska du inte gå omkring och vara sliten. Och sen kanske det är lite individuellt. Men som brottare sista veckan då brukar man vila nästan helt. Och då får man en så kallad superkompensation. Det är då formtoppen ska... Så när du kommer på mästerskapen då har du fått den här riktiga. Och du får tillbaka den här lusten också. Och när man är... Jag tänker som... Ja, Torgny Mogren här, va? Då bara kör man på och det är väldigt tydligt vem som vinner. Mm. Och det är väldigt svårt, man kan skylla på vallagubbarna. Men annars är det svårt liksom att det är ingen annan som dömer bort den. I brottning så har man den här domaren som då verkar vara en del liksom, problematik kring det. Mm. Den frustrationen när man liksom investerat månader och man har suttit i bastun för att gå ner i vikt och så här. Och så kommer någon och kanske dömer bort den. Ja. Hur kommer man till rätta med det? Ja, man har ju jobbat väldigt mycket med det internationellt och inte minst sedan de hotade och kastade ut brottningen från OS då, OS-programmet. Så att, men som brottare så är man ju ganska maktlös. Du kan inte göra så mycket och det har ju hänt mig själv under min karriär att jag blev bortdömd. Och domaren har en extrem makt inom brottningen. Han kan ge varning och poäng till den andra om man tycker att du är passiv fast du kanske inte är det. Så att framförallt är det de här jämna matcherna. Det är där de domarna faktiskt kan döma bort den då. Mm. Och jag menar, ser du topp 6 i världen så är det ju ofta små marginaler mellan de 5-6 bästa kanske. Så, men det har blivit mycket, mycket bättre när jag tittat på mästerskapen. Men drabbade mig själv och inte minst i OS i Aten då. När jag vann första matchen och så gick de in och ändrade poängen och menade på att min motståndare vann då. Så jag blev utslagen första matchen. Kom in som regerande världsmästare och Europamästare och etta på världsranking. Puff. Hade inte förlorat match på lång tid då. Så att, men, så är det. Men, så det har ju varit baksida med brottningen, men det har blivit mycket bättre och de har kommit till rätt sida med stora delar av problemen. Och i brottning har man inte det här med liksom proffs, som i boxning, då har vi den här liksom proffs, det är 12 ronder, man tar av sig huvudskyddet. I brottning, då är det samma... Det är inte olika liksom mästerskapstitlar och... Det finns en... Nej, det är inte så att det är olika bälten och sådär. Och olika organisationer. Utan det är en organisation då. Men det finns en proffsliga i Tyskland, i Bundesliga. Där man brottas för brottning. Och det är drömmen för alla brottare att få komma till Bundesliga. Jag brottades där själv i 10 år. Men det är väldigt svårt. Det är bara absoluta världstoppen ofta som kommer till att få tävla på den här nivån då. Men där tävlar man i lag och i sin viktklass då. Så jag möter vi ett annat lag då från Tyskland och där under Bundesliga. Då möter jag deras kille i exakt min viktklass då. Mm. Och vinner jag min match av vårt lag 1-0 då och så vidare. Så där är både fristil och grekisk-romerstil då. Det är väldigt populärt, mycket publik och så då. Jag tror, framtiden liksom, vad kommer den bära med sig? Nya skor, nya dräkter? Det är ingen direkt materialsport, det går inte att... Nej, de har ju... Nya regler eller liksom, som du sa, lagbrottning. Vad tror du, hur kommer det transformeras framgent? Ja. Kommande decennium?
Jag hoppas ju att de förändrar brottningen mer. De har gjort en hel del förändringar som jag sa. Brottningen har blivit mycket mer publikvänlig och den växer internationellt. Tyvärr inte i Sverige. Där har det stagnerat lite och man tittar på antal utövare. Och jag hoppas att det ska liksom vända igen och få vind i seglet. För det är en stor oro inom brottningen just att... Bara när jag började här i Stockholm, då, det här var ju, jag var 7 år gammal 1980, då var det en 24-25 klubbar bara i Stockholm. Idag tror jag att det är typ 4-5 klubbar kvar. Oj. Ja, så att, tyvärr. Men vi hoppas att det ska börja bildas nya klubbar. Men just där kan ju MMA bidra, som där brottningen har fått ett så otroligt bra rykte. Mm. Då, så att, ja. Näringslivet, vad kan de lära från den här självdisciplinen som brottare verkar ha, liksom, och kampen? Massor. Jag brukar när jag är ute och föreläser ibland, så brukar jag prata. Jag brukar dra en röd tråd från min brottningskarriär till näringslivet. Då, och det finns otroligt mycket. Just det här med fokusering, planering, mål. Hur man sätter sina mål och hur man sen ska uppnå dem. Och hur man tar motgångar och blir ännu bättre av dem. Och det går att applicera på det mesta här i livet, skulle jag vilja säga. Är det en slags självledarskap? Ja. För man brukar säga det här, det är svårt att leda andra, men att leda sig själv kan vara det svåraste ibland. Mm, absolut. Och inte minst att jobba mentalt under både motgångar och framgångar man har under karriären då, och ta med sig det. Det har jag själv gjort. Jag har ju en rad olika saker som jag har tagit med mig från idrotten idag som företagare och entreprenör och så, som jag har med mig och som jag känner att jag är jättestor nytta av. Och jag känner ibland att jag kanske är beredd att kämpa lite hårdare även när det tar emot den kanske vissa andra. Så att, Finns det några bra filmer eller böcker eller så här som inspirerar till brottning? Det fanns en Fox som verkligen inte inspirerade till det. Nej. Avskräckte lite liksom. Ja. Men han sitter väl på kåken nu, så att... Ja, precis. Ja. Finns det andra sådana här bam? Ja, det finns väl en del. Man gjorde faktiskt en dokumentär om svensk brottning. Det här var på 90-talet. Mm. Som heter En brottare in på livet. Mm. Tror jag titeln var. Som är väldigt inspirerande. Där man ser och där man just tar upp det här. Vad är det som driver de här människorna att träna så otroligt hårt? Utan att få den här kanske berömmelsen och de här pengarna. Det är en del, men det finns säkert fler filmer. Vilken sport skulle du valt om det inte hade varit brottning? Som liten så stod jag ju mellan boxning och brottning då. Min mamma sa, du får inte börja brottas. Hon tyckte att det var farligt. Det såg farligt ut med alla slagen mot huvudet. Och så att hon sa, du får inte börja med. Och då blev det brottning. Så att det var de två då. Men då när jag var yngre hade det nog blivit. Men idag kanske jag hade valt något annat då. Så att om jag fick välja någonting och jag hade blivit framgångsrik i. Då... Jag hade ju valt brottning igen, men om jag inte hade valt välja brottning så... Ja. Tennis kanske? Jag vet inte. Inte för den ekonomin, men för jag tycker att det är en väldigt fin och rolig sport. Och jag tyckte det var väldigt, väldigt roligt. Spelade mycket tennis och gör än idag ibland. Spelar tennis. Jag tycker det är en jätterolig sport. Du, har man någon ritual? Hade du någon ritual, liksom att slå 3 gånger i mattan eller ta på dig dräkten bak och fram eller... Mm. Var det något liksom som du var tvungen att med dig till varje tävling? Jag har ju mitt turnummer 10. Så att ibland när jag gjorde uppvärmningsövningar så här, nästan lite skrockfullt, så gjorde jag ofta 10 av olika övningar. Då. Men efter ett tag så byggde jag på det så mycket. Så jag tyckte att nej, det är dags att släppa det här. För det tappar fokus från det jag faktiskt ska göra. Och det är vinna mina matcher. Att börja med massa och börja hoppas på massa skrockgrejer. Där ser jag väldigt många idrotter som bygger upp massa såna olika saker. Jag tror inte att det är bra. Det tar energi istället för att ge energi om man har för mycket sånt här. Men däremot så hade jag en sak. I brottning så ska man alltid ha med sig en näsduk. Det händer ju ofta att man skallar ihop eller någon skallar en medveten. Man kan spräcka en ögonbryn eller någonting. Så ska man kunna ta upp näsduken och torka bort det här blodet då. Och då så hade jag faktiskt klippt ut plagg från mina barn, Nathalie och Isak. Så hade jag sytt ihop det här då, till en näsduk.
som jag alltid hade med mig. Och på något sätt så kände jag mig extra stark. Jag kände att de är med mig på mattan. Och det här ska inte vara fintet. Jag ska vinna mina matcher. Det är för dem och de är med mig. Och så att det gav mig, det blev liksom som en trigger som jag hade. Som jag alltid gjorde. Och sen hade jag mentala saker. Som man, vi pratade om positivt self-talk. Jag hade meningar som jag sa till mig inför varje match. Bland annat så sa jag alltid så här: ingen är bättre än mig. Och det ska jag bevisa nu. Och så knöt jag näven så gick jag upp på mattan. Yeah. Precis när jag skulle upp på varje match. Så det var också en sån här trigger som jag alltid hade. Ja. Du som pappa då, vad har du kunnat bära med dig för lärdomar där? Hur har du kunnat bli en bättre pappa genom din träning? Ja, men inte minst att jag tycker att det är otroligt viktigt det här med hälsa och rörelse och motion. Och det har varit en del av, i deras uppväxt att de har varit med mig. Vi har tränat tillsammans och så. Fast på ett väldigt, väldigt roligt sätt att de har fått ägt mycket av träningen då. Sen fick de ju följa med mig mycket på brottningen och så när de var liten och sitta och titta. Och ibland hade jag dåligt samvete och jag har frågat när de blev stora. Men var det inte jobbigt ibland när ni fick följa med så mycket och sitta på träningarna? Och så här, nej pappa, det vi älskade det. Hur gammal är de nu? Nathalie är ju 22 och Isak är 20. Shit, du ser så ung ut. Jag tycker du ser som... Ja, tackar. Ja, jag var ju 25. Jag var 25. När jag var 25 år så hade jag två barn. Två barns pappa. Det är kanske det jag är mest stolt över idag. Mina konkurrenter bodde på anläggningar, de hade allt förspänt, de fick månadslöner och behövde bara koncentrera sig på träning. Själv så hade jag jobb och jag hade två barn jag skulle ta hand om och vara en bra pappa och samtidigt träna nästan två pass om dagen. Då. Mm. Så att, det var tufft ibland, så jag brukar tänka tillbaka på det. Men det formade den återigen. Du kan snart börja brottas med barnbarnen då kanske. Ja, precis. Det kan bli. Ja. Du, finns det någon skillnad mellan brottare mellan olika världsdelar, olika... kulturer liksom, teknik och... Ja, det är otroliga traditioner i vissa länder och även brottningsstilar och även hur de ser ut rent kroppsligt och hur de rör sig. Det är mycket traditioner, det går i arv och så då. Turkarna kan man säga, de är väldigt starka, de har bra press i sin brottning medan man kan se i azerbajdzjanerna, de är ofta väldigt, och armenierna, de är ofta väldigt tekniska och sådär, så att ofta är långa och smala men väldigt, väldigt situationsstarka som vi brukar säga, ändå seniga sådär. Medan vissa georger är ofta lite mer satta och, så att det är mycket det där med traditioner så att verkligen. I boxningen som jag höll på med, då är det lätt att näsan blir sådär liksom i brottningen i öronen. Hur kan man undvika det eller hur kan man reparera sig från det? Folk brukar säga till mig ibland, det kallas för blomkålsöron. Det är ju blodkärlen som spricker och då så brinner det ut blod in i örat då. Och när det stelnar så blir det ju brosk. Precis som en boxarnäsa, det blir ju blödningar och brosk där också då. Sen kan man ju också bryta näsan då såklart. Men, är det någonting man kan vara lite stolt över på? Jag menar liksom, det är ju en viss charm så här. Det är en viss... Det syns vad man håller på med. Ja, men i blomkålsöron. Som ett arr liksom. Ja. Blomkålsöron är jättestatus i vissa länder. Som Iran och Ungern och så vidare. Det ska synas att man är brottare. Och min gamla ungerska tränare berättade att det var så otroligt status med blomkålsöron i Ungern under den här tiden. Då. Så att de tog tyngder och satte bakom och slog med tyngder för att de skulle få blomkålsöron. För det är inte alla som får, man brukar säga ungefär hälften när man har brottare får blomkålsöron. Och sen så, men när man väl har blomkålsöron, det är ju många gör, de som inte vill ha det, som många av svenskar gör, det är att man får antingen gå till läkaren, vissa gör det själva till och med. Ofta tar man is, man isar så att känslan försvinner lite grann och så drar man in en spruta och så suger man ut blodet. Som har runnit ut örat. Sen måste du tejpa det här. Du måste ha bra press. För annars kommer det nytt blod direkt då. Och då måste du ha det här några dagar. Och det dunkar. Du kan inte sova. Du har jätteont. Och sen när det här stelnat då. Då kan du köra igen. Och så kanske du får en smäll lite längre ner. Då får du göra om proceduren. Så många orkar ju inte hålla på så här. Men jag har ju klarat mig rätt bra. Så jag brukar skoja ibland när folk säger. Martin, du har varit världsmästare, Europamästare. Men du har inga blomkålsöron. Nej, man ska brottas med insidan av huvudet. Smart och inte med utsidan, brukar jag skoja. Det här att gå från dröm då, liksom, som liten pojke till uppnått mål. Hur håller man i det? Och hur kan man applicera det senare i livet på andra målsättningar, drömmar, visualiseringar?
Nej, men för mig tog det över 20 år att bli världsmästare. Jag hade en dröm som 7-åring när jag började brottas. Jag sa att jag skulle bli bäst i världen i min idrott. Så att, och stötte på många hinder på vägen såklart. Men det jag känner som man har lärt sig allra mest, det är aldrig ge upp. Mm. Att fortsätta kämpa, kämpa. Och tyvärr då, många ungdomar, de har alldeles för bråttom. De vill se framgångarna direkt och de vill se resultaten direkt. Men att ska man bli duktig på någonting, då krävs det träning och det krävs att man jobbar stenhårt hela tiden. Och man kommer att stötta på motstånd, men att hitta nya vägar och till slut så är man där på toppen. Vad är det värdefullaste som brottningen har gett dig i ditt liv? Ja, den har ju format mig till den människan jag är idag och på massvis med olika sätt. Att kunna ta motgångar och framgångar och som jag sa, att kämpa vidare och mentalt och självförtroende. Den har byggt självkänsla i min självbild. Mycket kommer ju såklart från brottningen. Så den har ju format mig till den jag är och nu när jag sitter här och vi sitter och pratar. Mm. Du, om man då sitter i en VM-final så här liksom, fysik och form och mindset och teknik. Mm. Hur mycket är de olika delarna det gäller att toppa just då? Ja, det gäller att ha en bra dag just den dagen då. Och det är ju, där är det ju ofta den som är mentalt starka som vinner. För alla tränar otroligt hårt på toppen. Man är ungefär lika bra allihopa så att det är små små marginaler. Men ofta så är det den som tror på sig själv, mentalt förberedd, varit noga med precis. Vad är det som skiljer då liksom? Alltså, är det liksom att man går in som en tjur på det? Alltså, vad är det som det gör det här mindsetet liksom? Nej, men det är just det här att du tror på dig själv och du får ut 100% av din kapacitet. Det räcker inte. Vissa får ut 98%, vissa 97%. Du ska få ut 100% av din kapacitet just den dagen för att vara bäst. Tömma sig. Ja, och sen så är det såklart att det är, och då gäller det både styrkemässigt, teknik, taktik och allting. Att du får ut alla de här delarna. Och hitta svagheten åt din motståndare. Ja, och det här med, du tränar idag liksom. Mm. Har du något, människor som vill komma igång, bam, man har nyårslöften och man har visioner om sin framtid. Mm. Och sen börjar man inse att när åren går, man vill investera, bästa investeringen, det är jag AB. Mm. Hur ska man komma igång och hur ska det sen inte sluta, vilket det ofta gör? Mm. Nej, men jag tycker framförallt så sätta sig ner och verkligen fundera, vad är det jag vill uppnå? Är det att få en bra hälsa eller är det att få en finare kropp eller att komma i de där gamla jeansen jag hade för 10 år sedan eller vad nu är. Att först och främst sätta sina mål, att sätta sig ner. Vad vill jag uppnå? Och sen utifrån det så kan man ju faktiskt sätta sig ner och planera hur man ska uppnå det här. Och det jag tycker att många gör när de väl bestämmer sig för att förändra sin livsstil, det är att de sätter upp så otroligt höga mål. Så att man orkar inte hålla upp det här. Nu ska jag förändra, jag ska börja träna, jag ska träna 5 dagar i veckan. Och så man orkar det kanske första veckan, sen är man nere på kanske 4 pass veckan efter, så 3 veckan efter det. Och då blir det antingen eller. Då är det också, jag skiter i det här. Ah. Jag orkar inte. Ah. Så att det där lilla steget, för det är ofta det första steget som är viktigast. Kanske bara komma ut och gå och börja promenera ett par dagar i veckan. Mm. Och så sakta men säkert när man börjar känna effekten av sin förändrade livsstil. För jag brukar säga det här med motivation. Det är en belöning. Det är ingen som kommer så här. Utan när du känner, oj jag börjar bli lättare. Eller jag börjar bli piggare. Jag orkar mer. Jag tänker klarare. Och du börjar se att sin kropp börjar förändras. Det är ju då motivationen kickar igång. Ah. Då kommer det som en belöning på posten. Och då är det nästan tvärtom. Då måste man nästan bromsa personerna. För återigen, vilan och återhämtning är jätteviktigt. Då vill de träna hela tiden. Ja. Och de är nästan helt maniska, de pratar med alla, men sen de är helt höga på de här dopamindoserna då och de här förändringarna. Så att hitta balansen där. Men börja lugnt, försiktigt och sen så steg. Martin, tusen tack. Tack för att du tog steget hit och tack för allt du har gett. Tack själv. Tusen tack. Trevligt. Tack så mycket. Tackar.